kommer et rollspel. Vinpil! Musikal! Men der var jo et slap, så... Why are you filming a one? Mitt hår! Yes! Är det min tur? Måndagsmöten. Så... Spelarens... Money! Fast, ja! Yeah. Finns det så här hållbarhet? Greken. Oh, slatt, mycket lönsamma kanske. Så du är tillbaka igen. Jag är en proffs. Jag är en nörd. Jag är en muska. Där var den. Gender 101. This is not a problem. No, I'm chewing. Slut. Vi drar. Gut. Over. Musikal. Nej. Polish, polish, polish. Svart Express. I den blå ringhörna. Where are we? Jag har en egen Lego. Iga kan. Kevin Spacey. Vi är alltså på Irja. Vetenskapliga tidskrig. En sekund. Har vi liveat på Ale? Kors armarna också. En stjärna. Inte en snygg svärd. Lagstiftningen. Black. Det är Hitler. Åh. Tack för fint. Det är så smaka. Jag älskar det. Nästa knäcka. Aj, aj. Finns när vi kommer till. Jag tror att de... Men kör då! Ah! Konnichiwa! Det är du aldrig... Det råder bra blåspengar. Lejon. Kränkt. Bluffarna. Två båtar. Rätt kass. Vi är på 80. Kicka. Alltså här. Jag plockar så. Torsby. Choo choo. Ett kort man hade. Äta söndagsmiddag här. Fail. That's. Oh, there. Lera. Jag tror det. Ett. I'm a repercussion. Research was wild. Then go. Förbundsstyrelsen. Konnichiwa.
Förlåt! Glasen. Shit, vad ständigt. Jag dödar dem först. Oj, ja. Fram mina julskivor. Glöggmys. Fotoskydd. Jag vet inte vad vi ska göra. Ja, vad en glad katt. Var det bara? Det blir fyra zombier. Nej, det var ju fint. Alla människor. Det blir en blå minus. Paj. Gimli. Du ska lätta. Thanks! Mörkare här.